Jan. Jag känner mig spänd. Vart är du, Jan? Jag hoppar. Ja, jag kan inte se. Jag vill en röd lastbil. Okej, då är det inte samma sak. Kom hit med er, pojk. Kolla bort. Han är inte farlig. Jag får Skype-meddelanden på det. Jag med. Det är säkert massa. John, jag är han som hoppar där. Ja, jag är han som hoppar. Tack. Okej, sluta Skypa idag. Det är massa säkert. Lilla Masse. Oh shit. Shit på en fritt. John, vem vill hitta lappen först? Du eller jag? Ska vi... Han kommer inte förrän första lappen eller? Jo, han har redan bara... Det löste bort det. På mig, John. Det blinkar här borta. Det är han säkert. Han kommer. Kolla bort. Okej. Vart är ni på väg? Han var där borta. Shit. Sapp, hur mår du då? Jag mår bra. Kan du teabagga för oss? Elisa där borta. Jag vet. Jag vet inte vad det är. Där var den tredje killen. Det är fyra killar. Ja, det är så du vet. Han går helt själv, den andra killen. Om han inte är död. Han måste vara död. Eller inte. Det vet man inte. Nej. Ja. Alltså. Ja. Vi är så döda. Hej Alex. Det lyser där borta igen. Hey, what's up? Jag tror inte man kan höra. Nej, jag inte. Okej. Min ficklampa för sånt. Inte min. Okej, bara. Är du den? Jag kan gå då, John. Gå då. Man har tagit för sånt. Åh, skit John. Vi kör då. Eller hur? Där borta. Okej. John, är du redo att gå in i huset? Det gör vi, va? Det gör vi. Kom igen. Kom igen, John. Oh, fudge. Kom igen, upp. Okej. Var är du, John? Vad är det där? Det är någon inne till huset. Så, och det är han. Han där, eller? Killen. Vem det nu är. Det är en annan. Ja. Oh, fy vad han skrämde mig. Det är så jobbigt när det är buske. Det är låst. Man kan typ zooma in och ut med, kan man? Ja. John, kom. Kom, John. John. Jag fick lampan. Kom igen. John, var är du? Tack lov, du är bakom mig. Har på mig. Eller en nula menar jag, förlåt mig. Okej, kom. Är det inte en lapp då? Vad är det sånt? I trappan. Kan det vara? Ta den då. Kom. Var ska vi? Ja, där är den här lappen. Ja, alltså. Tar jag. Den var så lång också. Var? Är den borta nu för mig? Okej, då så. Jag med. Åh, vad var det där för skratt? Ingen aning. Inte heller. Och jag tycker inte om det här. Han är bakom mig! Han är så bakom mig. Vad tar du vägen? Här. Shit. Han är bakom mig, så upp så. Jag kommer där. Han fick mig. Jag lever. Ja, där dog jag. Ah.